Hasse Aro är på plats. Det betyder att det är dags för Krimkvarten. Välkommen. Tack så mycket. Om du skulle sätta en rubrik på den här veckan, hur skulle den se ut? När man pratar om idrott, som vi pratade om förut, sport eller politik, så pratar man ibland om superveckor när allting händer. Mm. Och nu är det, skulle jag vilja påstå, en juridisk supervecka. Så många ovanliga åtal och rättegångar som pågår just nu har jag inte. Kommer inte jag ihåg att det har skett samtidigt. Vi börjar med det här, ett terroråtal då. Två personer, två män i Göteborg, 30 och 32 år gamla, har nu åtalats för terrorbrott som de har begått när de var i Syrien. Mm. Och sen har de kommit tillbaka till Sverige. Och det här är första gången som personer som återvänder från Syrien åtalas för det de kan ha gjort där borta. Många säger att det här visar att Sverige är inte så slappt mot återvändande som vi har hävdat. I slutändan handlar det förstås om bevisen. Vad går det att bevisa eller inte? Mm. Och där har åklagaren filmer som man hittade hos en av dem när man sökte något annat i en annan husrannsakan. De där filmerna är inte med i åtalet, så vi vet inte exakt vad som finns på dem, utan de kommer hon att spela upp under rättegången. Så får vi se hur mycket det håller, hur starka de bevisen är. Möjligtvis en dum fråga då. Varför väntar man med filmerna till rättegången? Det där har blivit vanligare. Det är inte alls en dum fråga. Det där har blivit vanligare. Förut var allt sånt här med när man la åtalet, för att hålla dem borta från pressen, tror jag, helt enkelt. Okej. Okay. Mm. Och sen så har vi den här torpedrättegången. Det är första gången i svensk kriminalhistoria, tror jag, som en främmande stat pekas ut. Det är ni som har mördat, eller i det här fallet skadat, den här personen. Det är ju då, i måndags började rättegången mot en 37-årig man från Uzbekistan, som då anklagas för att ha varit en torped. Han ska ha skjutit en imam i Strömsund 2012. Imamen överlevde men skadades svårt. Och enligt åklagaren så har den här mannen alltså agerat för den uzbekiska staten. Han är alltså torped. Och det är mig vetligen första gången som en torped åtalas. Och där man så tydligt pekar ut en annan stat som ansvarig. Och så har vi den här rättegången som börjar imorgon. Anders Eklund, han blev ju misshandlad, eller två personer dömdes för att ha misshandlat honom i fängelset. De dömdes förra året till 1,5 års fängelse och också ett skadestånd på närmare 40 000 kronor. När domen överklagades dels av de här två åtalade, varav den ena nu har avlidit, så att det är liksom en kvar, och Eklund själv. Och det intressanta här är ju skadeståndet. Kommer han att få skadestånd eller inte? Om de tilldöms skadestånd, får han det? Det är lite oklart om det blir så eller inte. Vi har pratat om det förut, så det ska bli intressant att följa den rättegången. Och sen har vi ju då ett annat fall som jag har tagit upp förut, vi har pratat om förut. Kaj Linna, som sitter livstidsdömd sedan 2005, han sitter just nu i Norrtälje. Det är två rånmord mot äldre par som jag har pratat om. Ett som skedde i Kalamark utanför Piteå 2004. Där mot två äldre bröder, där den ena dog och den andra överlevde. Och så ett annat fall i Långared utanför Alingsås 2011, där ett äldre par båda dödades. I det första fallet så är då Kaj Linna, som nu är 53 år, dömd till livstidsfängelse. I det andra fallet så är det två polska hantverkare som är dömda för att ha utfört åtminstone ett av morden. Men det intressanta här då är ju Linna. Han har ju alltid hävdat att han är oskyldig. Jenny Sömstedt har träffat honom. Det kommer vi se imorgon i hennes program. Men vi kan titta på ett kort utdrag ur den intervjun, vad han säger själv om sin skuld. Mm. Så det finns liksom ingenting som binder Kaj till det här brottet? Gjorde du det? Nej, absolut inte. Men du kan ju fråga mig om jag är övertygad om Anton inte har gjort någonting. Svaret är alltid nej. Det är så. Du är upprörd, alltså, den här motsatta bevisbördan, den funkar inte i ett rättssamhälle. Det gör inte jag. Blir du upprörd när du får den typen av frågor? Nej, inte upprörd. Jag förstår ju varför man frågar som man gör. Men svaren är inte alltid så självklara, kanske. Men ja, nej, jag har inte gjort det här. Det är ett självklart svar. Det här är hans inställning, och det har han ju hävdat hela tiden. Han har ju lämnat in två resningsansökningar förut. Båda har nekats. Mm. Nu har han ytterligare lämnat in en tredje. Och den här gången så är det intressant, för nu har man gjort en akademisk, en vetenskaplig genomgång av de här två mordfallen och på det speciella sätt som de är utförda. Mm. Så om man jämfört här internationellt sett, kan två mördare
begå ett brott som är så lika? Kan de agera så lika? Så har man gått igenom det här, och det är Per-Anders Granhag som är professor i Göteborg som jobbar med såna här frågor. Han är bland annat gästprofessor på polisskolan i Oslo. Han satte sig ner, analyserade morden, så gjorde han en internationell jämförelse med andra mord, och så såg han hur pass, för det finns en del ovanliga detaljer här, hur pass vanligt är det här att det är två mördare är så lika, agerar så lika. Mm. Och han blev förvånad över resultatet. Så här sa han när jag träffade honom häromdagen. Så vi har summerat det till 7 stycken mycket ovanliga beteenden som är identiska i de här två ärendena. Vad drar du för slutsatser av likheterna? Ja, att väldigt mycket pekar på att det har varit samma gärningsman eller samma gärningsmän inblandade. I och med att detta är så ovanliga beteenden. Vi har tittat och jämfört mot internationell forskningslitteratur och sett att detta förekommer i några få procent av alla sådana här ärenden. Ja, han har alltså gått igenom internationellt mord. Hur många vet jag för ärligt talat inte. Och jämfört och sett hur vanligt är de här beteendena som finns i de här två fallen vi pratar om. Mm. Och då är det 7 stycken väldigt ovanliga grejer som han har hittat. Och som han har tittat på internationellt. Hur vanligt är det att så här sker vid mord överhuvudtaget? Och ni ser att procentsatsen på var och en av de här är inte särskilt hög. Om vi tar till exempel att man binder fötterna på sitt offer. Ja, det sker bara 3,7 gånger, eller 7% av alla fall. Mm. Men, och det här är det intressanta, att alla 7 ska stämma. Att en stämmer, det är kanske inte konstigt. Men att alla 7 ska stämma, identiskt i 2 fall, och att det skulle vara 2 olika mördare, då blir procenten så liten så det går inte ens att räkna. Men om man skulle säga så här, hur stor är då sannolikheten? Det är ju naturligtvis teori, men hur stor är sannolikheten att det är samma gärningsman? Det blir mindre än 1% om man räknar på det, om man tittar på den här jämförelsen. Det blir mindre än 1% att 2 olika mördare skulle göra 7 likadana saker i 2 olika fall. Så 99% är det samma mördare. Men får jag bara fråga, copycat är ett ord som man har fått lära sig via en massa serier. Skulle det kunna vara någon som kanske helt enkelt har härmat den första gärningsmannen? Det är en jättebra tanke. Jag frågade Per-Anders om det också. Det finns ju fall där sådana här så kallade copycat-fall där man då skulle känna till väldigt mycket och inspireras av hur en person tidigare har utfört ett brott, och så härmar man så att säga. Jag skulle hålla detta, att detta är väldigt låg sannolikhet i och med att det också finns saker här som inte var kända, som inte skrevs om i tidningar och så vidare. Så att det här skulle röra sig om ett sånt här copycat-fall, det tror jag inte. Och en annan sak som talar emot det är att det gick ändå ett antal år emellan. Jag tror det var totalt sett 6-7 år mellan ärendena. Så att jag tror inte, utan jag tror att det mest sannolika är att det är samma huvudgärningsman. Jag tänker att det här är liksom ändå fortfarande i teorin, så att säga. Betyder det här någonting för hans eventuella resning? Resningen består ju av flera delar. Det här är ju en del. En annan del är att huvudvittnet som har varit lite svajigt hela tiden har blivit ännu mer svajigt. Så det tar man också upp. Men jag tror att det här kommer att få en ganska stor tyngd, för att det här är ändå liksom, det här går ju inte att snacka bort. Mm. Det här är ju vetenskap vi pratar om. Så att det är, tycker jag, är väldigt intressant. Vi får se hur det går. Mm. Pratar du mer med... Ja, för säg nu att det är samma mördare som har gjort de här 2 fallen. Ja. Och de är så lika. Kan han ha gjort fler fall, frågade jag Per-Anders Granholm. Det borde man ju kunna se. Så här svarade han. Det är möjligt att det skulle finnas någonting ytterligare som innehåller ytterligare ärenden som innehåller likhet. Det kanske inte är så här överensstämmande. Och varför vi säger ett tredje eller ett fjärde ärende också skulle kunna finnas där det inte är lika stor grad av likhet, skulle ju kunna vara att någonting har skett där som har överraskat gärningsmannen, som har gjort att det kanske bara finns ett par saker som stämmer överens med Karlamark och Långared. Vet man om ifall det finns några fler? Det finns ju ett fall som stämmer in på det han säger, nämligen det som hände 2005, året efter Karlamark i Brattås utanför Härnösand. Ett äldre par blev mördat. Där likheterna inte är lika stora, men det finns ändå likheter. Kanske har blivit störd. Vad innebär det här för Kaj Linna? Ja, det här är tredje gången som han överklagar. Förra gången så var det 2 av 5 domare som ville ge honom resning. 3 sa nej. Så att med de här nya, då, den här vetenskapliga basen, så kanske det räcker att övertyga en till. Så är de 3-2. Okej, tack så jättemycket, Hasse Aro, för den här veckans krimkvart i Nyhetsmorgon. Mm.